Är jag med i cirkeln? Nej, sanningen. Det går från Josef till Muslim. Skön. Okej. Jag kan ställa frågor. Är du redo? Jag vill äta bacon, men jag äter bara alla. Annars äter bacon och slut under. Vem går till körkortet, bre? Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Idag är det jag som fucking styr den här inspelningen. Och vi har de här tre små fina bedorna där. Kan du visa dem, Sid? Ja, och det är Sid som redigerar den här videon också. Här har jag sex fina män utöver mig. För jag är ännu finare. Dagens video kommer vara hitta den kriminella. Så gissa kriminellen, det var. Inte kriminellen. Kan du definiera kriminell? Definiera, menar du. Att vara kriminell är att du har gjort någonting olagligt. Som vad? Baxa tuggummi, eller? Om är snatteri kriminell? Det är min fråga, snatteri. Jag tycker det. Jag bestämmer. Fattar du? Okej. Okay. Ja, men därför vill vi veta vad kriminell är för dig. För mig är det att du har svart prick. Ja, det är du. Ja, men därför jag vill veta vad du känner kring kriminalitet. Kriminalitet är när du har gjort något kriminellt. Okej? Okay? Någonting olagligt. Ja, ni typ baxa typ såhär... Okej, vi ska inte överdriva. Alla här har baxat tuggummi. Okej? Okay? Det är inte det. Utan mer än en tuggummi. Yani, vi ska vara lite realistiska. Yani, inte snatteri. Jo, snatteri. Men inget under beslik. Yani, sådär. Du vet, lite dyrare när du har tagit på dig mycket grejer. Yani, mycket kola i väskan, bro. Det är då det blir tjuv, bror. Till polisen som kollar på den här inspelningen. Alltid bara skoj. Jag lovar. Ingen har gjort någonting. Okej? Okay? Och nu, på den här inspelningen, så är det en liten twist. Den här twisten är att jag kommer inte berätta antalet. Så yani, det kan hända att det är hälften. Eller att det är den andra hälften. Så jag ska inte se ett antal. Jag ska inte se om det är en, två eller tre. Är ni redo? Ja. Jalla, vi kör. Jalla, kör. Till att börja med, det här är en samarbetsvideo med kriminalvården. Och Försvarsmakten också. Försvarsmakten. Det är som vi catchar kriminella. Kontakta oss bara, MFB. Okej, låt oss börja seriöst. Längst upp till höger, vad heter du, min bror? Omit. Uppe till höger, du är nere, bram. Du är nere, bro. Vad händer, bram? Chilla, bram, alla. Vad heter det? Omit. Covid. Omit. Bror, jag hörde det, bram. Låt mig höra. Omit. Omit. Kort. Vad kallar du orten? Vad kallar mig i orten? Ja, yani, vad är det för street name? Han har dialekt, bro. Ja, ska jag säga, bram? Du är inte från Stockholm, va? Är bram en vän, ja. Tjus. Vet du vad? Det låter som du är från Argentina. Ja. Så valla, du är från Argentina. Han är kurd från Argentina. Valla, ni vann igår. Grattis till alla argentinare där ute. Bro, han är inte Argentina, han är kurd, bro. Ja, men han låter som Argentina. Det är nej, det viktigaste. Nej, men vad är din street name? Alltså... Covid, bror. Vi ses där, valla. Du är för farlig för samhället. Okay. Vad jobbar du med? Jag har egen bil, filma. Egen bilfilm, vet du den? Bro, det är inte gissa yrket, bram. Ja, men jag vill kolla, bro, jag vill kolla. Vad sa du? Han är egen bilfilm. Ge en bilvård. Ge en bilvård. Ge en bilvård, det är sådana. Ge en bilvård. Ja, det är det jag tänkte. Shoutout till JM bilvård. Vart ligger den? Sådana. I sådana om ni vill tvätta bilar och byta däck och sånt. Om det är på riktigt. Är det på riktigt? Ni är välkomna. Ej, jag tror han tvättar pengar där. Tvättar du pengar? Ja, vi har ett stort tvättmaskin. Tvättmaskin, ja? Tvättmaskin. Valla, han sa vi stort tvätt. Ja, vi tvättar pengar där. Tjockstolt, ja. Valla, tjockstolt. Ja, vi tvättar pengar. Umid, va? Umid. Umid. Ja, Umid. Ja. Umid. Ska vi gå vidare, eller? Ge micken till han. Spelar Umid, eller? Ja, fortsätt. Vad heter du, min broder? Rasul. Rasul, Allah, jag driver. Det räcker mest i kaffe. Lugn, bra, kaffe. Rasul, hur gammal är du, broder? 23, bror. Han är med lupin serien av Rasul. Nej, det där, Raul. Rasul, yani med UL. U. Rasul. Okej, Rasul. Rasul, fint alla, bror. Du är inte små och käften, bror. Min broder, vad kallar de dig i orten då? Vad har du för street name? Jag har inget street name, man kallar mig Rasul bara. Bara Rasul? Rasse. Rasul. Nej, tjus, Rasul. Softa, bro. Skicka inte med en, bro. Nej, det finns en producer. Jag har precis kommit, bro. Jag ber dig. Aj. Inte Rasse, bro. Lugn ner, va? Nej, sakta men säkert. Du softa tills du kommer. Lugn, bro. Gå inte in alls där. Gå inte in alls. Vad jobbar du med, min bror? Det är inget jag vill dela med mig här. Okej, jag förstår. Vad är det du har gjort som är kriminellt? Jag använde skoltelefonen för att köpa WoW-tid och WoW-guld. Valla, det blev en try not to love det här. Valla, bro, där det är tjock olagligt. Under pro, jag har också gjort det, min bror. Fast det var RS-guld jag behövde. Jag köpte membership, bro. Jag köpte bond, bro. Ja, Hassan, det där är kriminellt för dig, va? 69 kronor, bro. Det kallas bedrägeri. Okej. Varför så arg, ja? Lugn, bro, det är lite bov, bro. Jag kan donera pengar till dem. Bro, jag vill inte dela med mig allt här. Han är bra skådis. Josef, Tony, vi kan skippa. Skippa Josef. Skippa, nej. Nej, jalla, berätta! Precis! Vad är det du har gjort som är så kriminell? Du har redigerat fel, eller? Vad har du gjort? Vad har jag gjort? Ja.
Shift tankat bror. Han shift tankat bror. Kolla valla, du skulle inte våga. Du skulle aldrig våga jag tror. Du vet vad du är för typ. Varje gång du tankar, du går in i en Circle K. Du säger jag ska köpa en glass. Yani här är jag. Jag kommer inte gå någonstans. Så där är du. Det är fucking... Ni får tro på den ni vill yani. Hey, bror, dina glasögon är olagliga valla. Varför? Och kattiga bror. Där vet du vart han har köpt glasögon från. Har du sett Instagram när det kommer reklam så här och Wish nu bror? Det är sån där bror. Där är MFV20 Zalando bror. Jag är taggar från, jag är till patron. Stora legenden. Patronen, exakt. Pablo Escobar. Berätta, vad heter du? Det är bara patron. Ingen Pablo. Eller El Chapo. Vad är det för se du har sett? Jag får inte svara. Vad heter du bror? Jag heter patron. På riktigt yani? Vad heter du patron? På riktigt. Valla han heter så. Vem gav dig namnet? Var det pappa eller mamma yani? Farfar. Men, varför ler du? Det är sant. Nej alltså. För att jag har ett skämt fast jag vill inte dra den. Jag har också ett skämt. Du har också ett skämt? Ja, valla. Nej, låt det vara. Men heter du patron på riktigt? Du har skämtet du på legitimation, står det patron? Exakt. Men vad heter du i gatan då? Patron. Också patron? Exakt. Valla, det är bra gatunamn. Valla, det är skitbra bror, det är bossen. Patron eller patron? Alltså patron, vilket språk är det och vilket språk är patron? Patron är på svenska. Och patron är på albanska. Albanska? Är du exakt. Alban? Ja, exakt. Fan, vad jobbar du med? Det vill jag inte dela med mig. Okej, okay. Vad är du kriminell för? Vad är jag kriminell för? Fråga vad jag inte har gjort, bror. Ja, du har gjort allt, yani. Exakt. Jag vet vad som är bra när man ska ha ballonger. När man ska dra ballonger med patron. Man, lustgasen tar aldrig slut, bror. Men vad är din skämt? Jag blir nyfiken, alltså. Det var den han drog nyss, bror. Vad var det du sa igen? Bror, jag micken till mitten, ja. Jag är sugen på AJ, bror. Vi tar det lugnt, bror. Jag valla, han riktar resa med dog. Du tror? Nej, nah, lite. Någonting sånt. Är han arg hund, eller? Du sa att du har gjort allt. Vad är det värsta du har gjort? Det värsta jag har gjort. Jag skulle inte dela med mig, men varit efterlyst i 5 år. Åh, hur gammal är du? 23. Jag vet, vet du något roligt? Tänk om det här är sant. Vi sitter och lallas där. Nej, men, nej, men alltså, även om det är sant, tror han skulle se det för YouTube? Nej. Mm. Tänk så. Allting är löst. Allting är löst? Ja, exakt. Jag har ingenting att förlora. Vad har du lärt dig? Ja, nu du har valt en annan väg. Jag går vidare. Vad har du lärt dig av allt? Jag lärde att det var ingenting för mig. Det låter som Instagram då. Valla, det är bra. Kan vi ha en applåd? Varför? Han har gjort något bra, bror. Vet du varför? Han gick på vår workshop, han lärde sig där. Skitsamma, alla. Tjo, bror. AJ, bror, jag måste bara fråga dig. Vet du, låt oss fråga vad han heter, bra, om ni säger AJ. Du kallar han AJ, bror. Varför ska vi kalla han? Vad heter du, bror? Kolla hans t-shirt. Jag heter Darun. Vad? Darun, Darun. Darun? Okej. Och du är från? Kurdistan. Du bara hämtar kurder, vad händer, bror? Okej. Dra skämtet, bror. Dra den. Han springer mycket. Nej, jag har inte sagt något. Jag har varit tyst, bror. Jag vet inte vem som är kriminella. Jag vet inte bli skjuten för ett skämt. Jag vet inte bli skjuten för ett skämt. AJ, bror. Hur går boxningen, bror? Väldigt bra. Alla. Ligger han i borrhuset, eller? Bror. Inga äls. Visst du, hur låter det när han startar bilen? Säg, säg. Hur låter det, bror? Jag vet du hur det låter? Okej, nej, jag frågar bara. Vad har du gjort som är kriminellt? Jag har begått ringa stöld. Det är, det? Det är när du har begått ett brott i en handelsbutik eller matbutik över 1000 kronor. Vad boxar du? Jag har boxat allt möjligt. Det gick från mycket kött, mycket... Vad för typ av kött? Ey, wallah, vet du, måste... var det, jag tvekade mellan oxfilé och entrecôte. Jag tvekade, så ja. Vi valde... Jag vet, efter att du hade tvekat klart, vad var det du valde? Vi valde oxfilé, va? Vi valde oxfilé. Som går på 149 kronor. Exakt, det var 3 kilo. 3 kilo? 3 kilo. Hur mycket gick 1 kilo för? Vad händer, boys? Nej, jag vet hur mycket det kostar. Jag vill kolla om du går över laxing, bram. Jag sa på allt nej. Inte när det är kampanj. Wallah, inte när det är kampanj. Är det villigt pris, eller? Kampanj på kött. Wallah, det har varit i Hemköp. Var det Hemköp eller Coop? Hemköp. Om du gick in med inställningen att du ska råna en handelsbutik. En lax, vad är det, mannen? Det ska vara minst 10, bror. Ibland man är down bad, bror. Vad ska jag säga? Var du ensam? Nej. Jag var ensam i butiken, men grabbarna var utanför. Vilken Hemköp var? Vart ligger det? Hemköp i Liljeholmen. I Liljeholmen? Tjus, bror. Nu, bror, helt plötsligt i Liljeholmen. Det kommer att vara 20 poliser utanför. Vilken tid var det? Kan inte säga. Varför? Jag vill inte. Har de Hemköp i Liljeholmen? Ja, de har Ica Quantum, vet jag. De har Hemköp också. De har Hemköp också, bror. Leverans, bror. Drangsäs utanför. Ja, Ica Quantum. Det är Hemköp. Vålla det Ica. Ja, bror, det finns Hemköp i Luleå. Vad fyger på? Det finns Hemköp i Luleå. Nej, på Gud, det finns inte. Det finns i Sjöbäckshallen. Var är det? Vid kajen? Nej. Men du vill inte berätta vilken tid det var. Varför? Jag kan säga kvällstid bara. Det var kvällstid? Nej, jag har inte koll på klockan. Ångrar du det du gjorde? Kvällstid, grabbar. Har de inte stängt där kökgrejen? Nej, jag vet inte. Där man gör kött. Skärk. Kvällstid, bror. Vad klassar du som kväll, bror? Aj. Kväll är inte 15. Vad är kväll för dig? 19.00. Va? 19.00. Exakt, då är det stängt, bror.
Nej, nej, det är öppet. Det är öppet. Nej, inte Hemköp. Jag snackar om själva köket. Ja, ja, men köttet, han kan alltid snodda, bror. Snod vad? Du kan in i köket där, bror. Vad händer? Vart snodde du? Från kylen eller gick du in till skärken? Gick in till skärken. Ja, bror, tyvärr, alla. Man hoppar över. Det är bra, ja, det är bra, det är bra, det är bra. Det är bra. Vi har fått bra svar där. Vad heter du, bror? Tony. Han heter också Tony. Tony. Ja, Josef, okej, okej. Okej, vad har du begått för brott? Guldron. Guldron. Vart? Sprängrån. Hur mycket fick du med dig? Jag vet inte, 2 miljoner kanske. Vill jag samarbeta? Nej. Var det här Payday 2 eller? Ja, ah, var det spel eller på riktigt? Jag vet inte. Jag vet inte, bror. Det kändes som ett spel för annan var inne. Nej, det här, det känns. Det kommer vara en video där det kommer vara inga kommentar på de flesta. I played the fifth. Valla, shoutout till Zate, Brelo. Varför? Inga kommentar, bror. Ah, boy, ja. Valla, den var bra. Kurats. Okej, men vad kan vi ställa för frågor där han kan ge oss en kommentar? Han kan eller Emrecan, bror. Emrecan. Var det i Sverige eller utanför Sverige? Utanför Sverige. Aha. Ja, men då är han inte kriminell i Sverige. Vart? I Danmark? Finland? Nej. Vart? Jag vet inte. Han vet inte. Han vet, man vill inte säga. Ska vi gå upp till Umid och hans fina 5 lax t-shirt, eller? Du är bra på att gissa priset. Ja, exakt, bror. Det är alltid jag som vinner på att gissa priset. Mycket bra där, alla. Nej, men jättefin t-shirt, ja. Vart baxar? Förlåt, vad har du begått för brott? GTA, bilrån. Vad? Bilrån. Bilrån, okej. Okay. Vänta, vänta. Sorry, GTA? Ja. Grand Theft Auto, bror. Bilrån, så han hämtat sin egna verkstad. Voilà, sen bilvård och sen att tvätta pengar i tvättmaskinen. Ja, exakt. Skön, alla. Men vart är det från Electrolux eller? Jag vet inte, bror. Min tvättmaskinen. Du har baxat bilen. Vilka bilar har du baxat? Audi, Masha. Vilken modell? Boys, det är GTA, ja. Vilken modell? Alltså Audi A4 och A6 är de rätta. Ja, bror, du spelar GTA och du väljer baxa en Audi A4. Du kan baxa en Lambo, bror. Ska jag ta R6 eller? Vänta, vad är GTA, bror? Han har baxat i GTA. Vart har ni varit? Nej, inte ett spel. Nej, Bram, det heter så. Tjock dräng, bror. Han är en tjock dräng, bror. Jag tror han baxar i spelet. IRL? Nej, IRL, Bram. Så han har tagit sin bilverkstad. Aj, aj, aj. Ja, men ändå, valla, du ska baxa en A4. Vad händer, Bram? Det går, Bram. Eller baxa en boy från Söder. Ska du parkera din RS mitt i gatan eller någonstans? Ja, valla. RS6, bror. Den är snabbare än A4. Okej, men hur baxar du dem om jag får fråga? Tjuvkopplar du? Hur ska jag lära folk här? Ja, det är ändå en utbildningssyfte där. Säg vad du gör. Jag kan säga. Men det var ju med en grabb som shout out till Allan. Shout out till Allan. Den har Allan gått sina grabbar. Vad heter Allan efternamn? Ska jag hämta hans ID också eller? Nej, bara efternamn, bror. Efternamn, bror. Instagram också, bror. Instagram, Facebook. Bror, vi har en shout out, det är synd, alla. Okej. Alltså, jag tycker vi börjar rösta. Walla, alla. Vi båda har slutat med det, så det är... Han har gått vidare, men åkte ni fast i frågan? Ja. Hur länge satt ni inne? Vi satt inte inne. Vi var under 18, så vi var i behandlingshem. Behandlingshem? Ja. Vad var för behandling? Ni fillers eller vadå? Ja, exakt. Bro, han säger behandlingshem, bro. Behandlingshem, bro. Anstalt, någonting, bro. Säg, jag satt inne i häktet. Säg, jag satt i såna. Täby, någonting, bro. Man säger behandlingshem, bro. Så där gick du spa, bro. Men bro, om du är under 18 så du ska inte vara sitt inne. Hur gammal är du nu, bro? Alltså. Får jag fråga? Jag är 21. Ja, jag vet, men om bro, du har gjort stöld, bror, det här vi snackar om flera hundra lax. Säg inte att man går fri med en fotboja, bror. No, man sitter då. Inne Bram, på när du torskar, du har inte allt med dig, du har bara en bil med dig. Var bara en bil? Nej, du sa Audi och Masha, det är 2 bilar där. Nej, bror, det var inte 2, det var mer. Du kör en bläckfisk, hur många hus ska du köra, bror? Alla, bror, han har... Men Bram, alltså, det är inte bara en gång. Du fixar dem, du säljer eller du använder dem själv till nästa gång. Okej, av alla bilar du har baxat, total summa, hur mycket har du fått in? Jag har fått en summa som jag har öppnat min egen firma. Men hur kunde du öppna en firma om du har gått? Han sa att han inte satt inne. Det är inte så enkelt att öppna eget boys efter att han har åkt fast. Omöjligt att han har pengarna. Bro, om du har pengar har du alla i fickan eller? Bram, du kan inte öppna eget om du har... Alltså, det är inte så enkelt. Bro, han hämtade en gravedigger, han gömde paran där, bror. Sen efter han kom ut, han diggade upp dem igen. Pablo grejer. Det blev digga dig, bror. Nej, bror, digga. Nej, mycket bra. Jag är nöjd med dina svar. Han är grön för mig, bror. Vart har du klippt dig, bror? Hon stol, bror. Jag behöver klippa mig och alla. Är han skön, eller? Shoutout till Who's Next. Valla, varje video vi gör en shoutout, bror. Vi måste betala varje gång vi klipper oss. Skitsamma, valla. Värsta jag har hört, ja. Hur mycket tog du totalt från skolan? Nästan 16 000 kronor. Nekno, hur länge blev du member då på Warcraft? Eller vad köpte du ens? Jag köpte member 1 år. Okej. Det kostade typ 1 och 6 ungefär. Och sen köpte tokens som jag fick guld genom sen. Vad köpte du med dina tokens?
Jag köpte mina tokens genom skolans lur. Exakt. Och sen gick till auction house på WoW. Och jag la den upp för guld. Exakt. Och sen de köpte den. Bro, jag måste bara veta, spelar du för fan WoW? Faktiskt inte, bror. Jag vet, men med tokens, vad gjorde du? Sålde du dem så att det blev på guld? Auction house, ja, folk kan komma och köpa den för guld. Exakt. In-game guld. Ja, jag vet. Och jag vill veta hur mycket du gjorde av det där. Totalt. Exakt. Guldmässigt. Ja. 250 000 guld. Fel. Oj. Valutan ligger på det där. Om du sa, hur mycket gjorde du i tokens? I tokens, jag köpte för 1,6 gick till årstid. Exakt. Och sen resten gick till tokens. Till tokens. Hur mycket blev tokens totalt? Vad blir det? 1,6 minus 16 lax. 16 lax minus 14,6. 14,6. Och du säger att det där blev 250. 1000 guld i spelet. Men valutan ligger på det där i spelet. Bror, jag bor på exchange eller vadå valuta? Ja, jag håller ju på med det så jag vet vart valutan ligger. Bror, du vet inte vad du pratar om. Jo, jag vet. Okej, förklara då, vadå valuta? RS guld till exempel, en mille är 5 guld. Riktiga para. Och i tokens, det är 12. Bror, du så snackar skit bara. Ha? Jag ser på ditt ansikte, du snackar skit. Du försöker lura mig, bror. Du vet inte vad du pratar om. Jag vet vad jag pratar om. Jag är nörd, jag är spännörd. Okej, vad har du för klass då på WoW? Vad jag har för klass? Jag spelar inte WoW. Jag är sån här, jag växlar para. Jag gör det på RS och jag gör det på WoW. Jag gör det på CS. Jag säljer knivar, köper dem billigt, säljer dem dyrt. Vilka hemsidor säljer du knivar på CS? På knivar? Facebook. Okay, en till hemsida? Ha? En till hemsida? Jag säljer på Facebook. Varför en till hemsida? Bro, du vet inte vad du säger helt fel. Bro, tror du folk i USA har Swish? Aha, så du säljer till NA? Genom EU? Jag säljer EU här i Sverige, bror. Du sa nyss USA, bror. USA? Du sa nyss USA, eller? Jag sa aldrig USA, bror. Vad sa du då? Jag sa, tror jag ska sälja till USA. Aha. Ser du, grabbar? Han har tabbat sig, grabbar. Men det är bra, det är bra. Vi fick bra svar från dig. Tråkigt att du inte spelar längre. Ja, det är synd, ja. Tony, hur mycket tror du det tar att du ger micken till handen nere? Ja, det är typ en halv sekund, va? Kan vi rösta ut honom? Nej, jag ber dig. Nej, jag vill ställa några frågor. Okay. Du är tjuv tankar, va? Ja, exakt. Vad var det för gas station, bror? Circle K. Vart låg din Circle K, bror? Enköping. Enköping? Det finns inte Circle K, det finns OKK8. Var bor du? Det finns två Circle K i Enköping. Jag bor i Enköping. Okej, okay, när var det här? Det här var för 2 år sedan. Men du sa till mig att du fick körkortet förra året, så hur gjorde du det för 2 år? Ah, det kanske var en kompisbil, eller? Nej, det var min egen. Har du kört utan körkort, Josef? Jag har haft körkortet i 5 år. Okej, okay, och var det diesel, var det bensin, vad var det? Det var bensin. Bensin. Mina grabbar, de baxar bensin. Okej, okay, så du baxar bensin. Vilken var du tanka? 700, fyllt tank. Var det prick 700? Vad var det för 700 bil? Någonting, jag vet inte hur mycket det var. Och du blev inte catchad? Jag blev catchad. Vad var det för bil? Det var en Audi A4. Varför har vi hans med? Jag vet inte. Och ni vet att jag har haft 3 Audi tidigare, så ja, nej. Vi vet inte, bror. Ja, du har haft 3 Audi fast du ändå du boostar baxar bensin, va? Eller förlåt, bensin. Det är aura, bror. Det är aura, va? Jävla smutsiga råttar. Det är bra, det är bra. Så du säger att du åkte fast? Ja. Och vad blev du dömd med? Det var en snut från USA. Han kom fram med en bricka, han sa LAPD. Vad sa han? Han sa LAPD, bror. Vad står det för? Los Angeles Police Department. Police Department! Valla, Josef. Ja, vilken bror! Vad vill ni veta, bror? Men bror, varför när du säger LAPD, varför går dina ögonbryn upp? Grabbar, vi måste vara logiska. Tänk om det var någon som var på semester så han catchade honom i Sverige, förstår du? Hur grep han dig, bror? Hur tog han fast dig? Hur blev du tagen? Bror, jag sa till honom att jag ska använda Klarna, bror. Hur tog han fast dig? Han tog fast mig, bror, han såg på bar gärning, bror. Men hur tog han fast dig? Vadå, räckte han jarra i stafan? Vad gjorde han, bror? Han satt där, han klovar, bror. Vad ska jag säga, bror? Han klovar. Han klovar, va? Vet du vad han klovar är? Inte han bojor, va? Det är sån där som jag kommer lägga på dig ikväll, bror. Bror, du klarar det, va? Ja, bror. Alla, bror, vad säger du? Vänta, ge han lite skrift mot han. Peggy 18, valla! Vad gör du, bror? Vad är det, bror? Ge mig micken, bror. Gå ta en promenad. Du sa att du har gjort mycket en gång i tiden. Du var en busig kille, eller? Ja, exakt. Du var det, va? Kan du hålla micken här, bror? Ja. Ja, bra, tack. Jag håller den när jag pratar. Men jag vet inte vilken plats du lägger ner. Men jag vet inte varför du tar ner och upp, Janne. Ingen fara, det är träning. Ja, träning, ja. Okej, Patron, vad är det med du har gjort? Ställ fråga, bror. Jag har gjort allt. Janne, som vad? Vad är det allt? Har du mördat? Nej. Om det är även om jag hade gjort det, tror du att jag ska säga eller? Det är sant, ja. Nej, jag skämtar. Inte sånt, bror. Okej, inget sånt. Du har bara... Busigt bara. Okej. Han är inte så små dumheter. Typ han har repat en kjolons bil. Det, så han sprang grejer därifrån. Det gjorde jag också. Han parkerade vid min parkering. Visst, du kunde inte öppna dörren så du repade hans bil. Exakt. Du har gjort en smitning. Men han visste vem det var. Vad hade han för riktnummer?
Nu, det tänker jag inte säga. Checklist. Jag lovar, jag kan det. Du kan det? Ja. Säg bara bokstäverna. Ja, men tänk inte säga, ingen kommentar. Okej, okay, men vad är din favoritfärg? Svart. Varför är det svart? Du har på dig helt vit, bror. Ja, alla. Ja, men alltså svart. Alla, hans favoritfärg är svart, bror. På dagen är vit, bror. Han gillar fotboll, han spelar basket. Jag menar, på dagen jag är vit och på natten jag är svart. Men varför inte svart-vit? För då sitter du inne. Han var rolig, han. Varför är favoritfärgen svart? Det är mycket bakom den, alltså varför jag gillar svart. Svarta bilar, när vi gjorde dumheter, det var, allting var svart. Du såg svart, Jani. Exakt. När patronen gick igång, då såg jag svart. Ja, ni två jag vända, bror. Vadå? Ni går in tjock djupt. Ja, bror, jag vill lära känna honom. Okay, okay. Det är ingen fara, du bara köra på. Du har en fin klocka, kan du berätta lite om den? Den är AP. Och väskan? Ability power, bror. Väskan är... Vilken stad har du växt upp, bror? Vilken stad? Alltså, vilken stad? Jag, Stockholm, bror. Stockholm är stort, bror. Märkeskläder, bror. Det är bara små städer som inte känner igen. Det är Gucci. Gucci? Ja. Ja, det ser ut som onkler. Det ser ut som Fendi, ja. Jag hör en lite... En dialekt där. Kan du säga vilket land du kommer ifrån? Jag kommer från Albanien. Han har redan sagt det. Han har sagt bra. Vet du vart ligger Albanien eller? Vart är Albanien? Från Tropoja. Då har du sett filmen Taken. Mark from Tropoja. Taken? Ja. Ja, men då grabbar. Då vi har hittat en kriminell. Vi kan gå vidare. Taken 5 eller Taken, bror. Ja, jag tror han är Taken, bror. Det är PlayStation spelet. Good luck, bror. Jag har sett den, bror. Jag vet exakt vad du pratar om. Okej, okay, men jag vill veta. Hur ska vi veta att han är kriminell? Bror, han säger nyss. Albanien tror på jag. Du kan inte ha... Nej, ej, på gud. Du kan inte säga så. Jag är Irak. Jag är självmordsbombare. Tjus. Bram, vad händer, bram? Bram, vad händer, bram? Alltså, han är från Albanien. Vad spelar det för då? Har du inte hört om albaner? Har du inte hört om Irak? Jag ber dig, kan du berätta lite om Albanien? Har du inte hört om Albanien och albaner? Ja, men det är samma sak, bror. Du kan inte döma allihopa. Yani bara för några gör fel, det betyder att alla gör fel, förstår du? Nej, men alla är stenhuvud. Man kan vara stenhuvud. Vi tvekar inte på något. Jag försöker hjälpa han, ja. Walla, rock solid, walla. När vi var små så det var vanligt att råna en kiosk, typ. Var det vanligt? Alltså, det var ett trendigt, bror. Alla gjorde det för att kunna visa till de äldre, kolla vad jag gjort, fattar du? När man var i orten. Var det därför du fick namnet Patron? Nej, mitt riktiga namn är Patriot. Fast Patriot. Patron. Patriot. Oh. Men var fick du namnet ifrån? För att jag föddes med en skott. Under kudden. Vänta, vadå? Jag hade en skott under kudden när jag var liten. Vad var det? En patron. Jalla bror, ska vi säga till mig att han är kriminell eller? Vad är det med killen, mannen? Bror, folk, de har tandfen, mannen. De har tandfen under kudden. Jag vet, han har skott. Grabbar, han kanske har haft en tuff barndom och det, men han är fortfarande stark. Man ser på han självständig, bror. Han skakar på benen. Man tror det är Norlinga, bror. På min mamma och alla, vad händer? Det är fint, det är därför jag skakar, alltså. Är du stressad? Det är ingen samarbete med polisen, varför är du stressad? Nej, men det är HDHD, bror, som kickar igång just nu. Vadå? HDMI. HDMI-kabel, bror. Ja. HDHD. Alla, jag vet inte. Vi räddar han, varje gång han ser att vi räddar han. Nej, men det är bra. Nej, men du har slutat med dumheterna, eller? Ja, exakt, bror. Nu är det helt annan liv, man. Vad gör du nu? Idag är jag skådespelare. Är det skådespelare? Så var försiktiga, grabbar, vad jag pratar. Ja, det här folket har försökt sisa oss. Har du gjort någon film eller? Ja, jag har varit med i en serie som heter Klassrummet. Bro, är det där en serie, ja? Alltså, det var en serie, bro. Det är en kort serie. Kort film. Har du sett avsnitt 1, avsnitt 2, avsnitt 3? Ola, han gjorde bra ifrån sig ändå. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om den här serien. Han är bra skådis. Vad ska du säga? Jag vill höra verkligen din utsikt. Jag tyckte inte om den. Jag tyckte om din skådespeleri. Bro, berätta din utsikt igen, bro. Utsikt? Åsikt, man. Aha, åsikt. Så utsikt. Berätta, bro. AJ, bro. Jävligt snyggt skägg kan jag säga. Tack så mycket. Han ser farlig ut, men han är inte farlig. Ja, valla. Han är inte farlig. Det är bror, vem baxar köttland? Ja, valla. Jag skulle aldrig göra bankrån med han. Han skulle komma sent land. Okej, där är vi. Alltså, säger nej, bror. Jag vågar inte, jag ber dig, bror. Vad gjorde du med köttet efter oxfilén? Vi grillade. Åtminstone något bra hände. Vad bra, han sålde lite vidare. Ja, valla. Jag bästa rånet, valla. Alla måste äta. Vilka matar du då? Grabbarna. Som stod utanför och väntade. Jag backar inte det där, valla. Goes from power, han säger never try your product, bror. Bror, men han baxar, bram. Oxfilé, grabbar, vad händer, man? Det är dyrt. Det är Tembladet som köper oxfilé, snälla. Det är billigt, bram, valla. Bror. Alltså, hemköp, bror. Ja, bror, hemköp. Jag har 45 kronor, bror. Jag kan köpa 5 kronor. Hemköp, vad jag undrar vart den ligger. Men vet om jag tar sanningen? Så är du eller inte? Du får ta reda på sen. Ja, okej. Du måste gilla kött, va? Ey, bror, tänk att han sitter med en vegetarian. Har du gjort det en gång bara? Flera gånger. Det här är första gången jag åkte fast. Okej, okay. När ni grillade, vad kryddade ni köttet med? Grillkrydda? Nej, fel. Helt fel. Ey, på min mamma, ey, kan vi rösta? Helt fel, bror. Vi baxar oxfilé, det betyder du älskar oxfilé. Så du kan inte tillaga det, vad händer? Det var inte jag som lagade köttet. Bror, salt och peppar efter tillagningen. Han trodde pommes frites, ja.
Vad sitter med grillkrydda bror, vad händer? Alla, vad händer bror? Grillkrydda, det var till hamburgarköttet bror. Men vi frågade vad du la på oxfilén, du sa grillkrydda. Oxfilén bror, det var inte jag som hanterade det. Men varför sa du grillkrydda då? Grillkrydda, det var till hamburgarköttet. En ny chans. Vad var det för krydda du hade bror? På oxfilén. Han gjorde det, han sa ju det. Han sa ju det bror. Bror, lyssna ja. Okej, var det små bitar eller stora? Det var stora bitar, som vi skärde. Skar, med fasa bror. Var grillningen samma kväll som ni gjorde baxet? Ja. Samma kväll? Samma kväll. Skön. När det barbecuefest var. Vart var den? Se. Utanför Hemköp i Lillehamn som inte finns va? På gud grabbar, ey wallah man trodde i Fast and Furious grabbar. De gick hem sen, de gjorde en sån här, alla sitter de... Ja, sen de skålar. Det går inte grabbar, det går inte. Nej efter det där, du var grön för mig. Du höll på att spara dig men... Men bror wallah, du har gjort mig besviken ja. Smakar det gott åtminstone? Du vet redan. Belafia bror. Du vet inte. Nej bror, belafia. Du vet redan. Ja, ja. Min invandrare grillar, du vet det här, det blir gott. Ja, alla, det är sant. Har du funderat på att göra guldrån i Stockholm? Sverige? Nej. Inte alls? Nej. Var det guldfynd eller Albrecht? Albrecht. Ja, okej, skitsamma. Vad är det man ska tänka på vid ett guldrån? Planering. Tjus, han blev väl professor. Hur många månader skulle du säga att det räcker för en lyckat rån? Ett och ett halvt år. Ett och ett halvt år? Ja. Tjus. Jag tror han har varit med i det Italian job, eller? Och hur mycket gjorde du som miljoner? Jag vet inte, runt 2,5. Tja. Vad gjorde ni med pengarna efter? Jag vet inte. Du kommer ihåg vad du gjorde med pengarna? Du gick plus 2,5 miljoner, du har på dig bosskläder. Man går inte plus, bara själv. Man är fler när man rånar. Vadå? Du kan inte råna billigt dig själv. Du måste vara fler. Så de splittade 2,5 miljoner. Okej, hur stor var din andel? 1,8 kanske. Vet du va? 2,2 vinst och 1,8 till dig. Ja. Hur många var ni? Tjus bro, du tog det allt eller? Två kanske, tre. Och 1,8 till dig. Vad fick de andra då? 200 eller? Han gjorde joken bro, han sköt dem i rådet. Walla, gjorde joken bro. Men bro, jag har också en dialekt där. Vart är du ifrån? Abbe. Också Taporia eller? Vad heter det? Troporia. Mannen, Troja ligger i Grekland bre. Topoja. Alltså rånet hänger i Grekland, det var det som var. Okej, här. Vet du också från Topoja? Ja. Okej, när du skjuter skott. Kör bredsidan, skruv, påpaj. Det var bra, handen från det var bra. Walla, det var skitbra. Walla, ni alla ska garva. Handen från det var skitbra, walla. Alla ska garva. Hey, garva, ni två där uppe, walla. Det var tjockt roligt skönt, walla. Men kopplar det, guys. Okej. Garva du som kopplar. Såna, automatbil va? Ja, det var så mässigt, bro. Jalla. Hur gjorde du beräkningen, bro? Vem var det som gjorde hela kalkylarken till er? Det var en kille som var lite smartare än oss alla andra. Lever han än idag? Nej, han är död. Han är död. Jag tror inte det är Liljeholmen. Ja, no, Darun, valla. Du tabbade valla. Valla, gillar hans t-shirt, men tyvärr. Vill du förklara lite bättre? Vad är det du vill att du ska förklara? Den där grillningen direkt efter baxen. Mm. Men natten är ung. Nej, alltså det är många fel, grabbar. Det är yani red flags. Tänk er ett, han ser Hemköp i Liljeholmen när det inte finns där. Mm. Du sa, vart finns det? I Sandvik? Var sa du? Nej, Sjövik. Sjövik, bro, samma sak. Sjövik, runt hörnet. Och sen den andra tabben, han sa, han lägger grillkrydda på oxfilen. Så han räddade sig, han bara, nej bro, det var hamburgare. Och den tredje tabben, bro, han gick ut med en lax bara, bro. Ja, valla. Och den fjärde tabben, sjöken är stängd, bro. Man tar sönder fönstret, ja. Fönstret, ja. Vilket fönster? Vänta, ta, vilket fönster? För där köttet ligger i. Fönster, ja. Spärren. Och det satt ingen där? Tjur spärren. Nej. Man, nej, vad där? Man tror, ja, grabbar. Man tror det ligger till centralen, bro. Grabbar, där är femte felet, grabbar. Ja, han säger att han tog sönder fönstret, okej? Okay, och han säger att det fanns ingen personal där. Och när har ni gått till Hemköp och sett att köttet ligger kvar när det finns personal? Bra, tog sönder spärren, han säger. Planka åtminstone bra. Det var bra att försöka. Ey, hade du tagit enkel biljett eller? Bro, Darun, vet du vad du gör bro? Starta bilen och sen ut bror. Walla, gå ut bram. Walla. Jävla första tacklare. Omid, du sa shoutout till en snubbe. Vad heter han? Allan. Amin, ja. Allan. Okej. Är det med två eller ett L? Två. A-L-L-A-N. Isak Adam. Isak Adam. Vad heter han efter namn? Nej, bram ska inte se den. Instagram åtminstone. Ska jag säga eller? Värsta leendet, walla. Han är också lite sådär, wallah guys. Han har gett mig lite svar. Men bror, tvättmaskin yani, förstår du inte bror? Alltså alla vet det att när man... Det är ju en skoj. När du ser att du tvättar pengar, jag lägger i tvättmaskin. I tvättmaskin, det är ett skämt bror. Du kopplar bara inte skämtet bram. Du tror? Ja, wallah. Wallah. Nej, det jag är lite såhär värdig att han sa att han åkte fast. Och att han inte satt i ungdomsanstalten. Ska jag vara, vart var det? Ja, du måste wallah. Echo. Nära Jönköping. Är du Brycho? Vad sa du bram? Eksjö. Ja. Nära Näsjö och Jönköping. Ja, jag vet. Men vad gjorde du där bror? Besökte museum, vad gjorde du? Var det där behandlingen var eller? Ja, vi var ju där ett och halvt år eller någonstans där. Okej, vilka är som sitter inne där? Det är de som gör fel och då... Det heter namnen bror. Du ska behandla för samhället.
där inne. Nej, alltså det där, jag tror inte på det, guys. Nej. Grabbar, folk de mördar under 18. Och de sitter på ungdomsanstalt. Han kanske har tvättat mycket, vet du. Bro, det är mycket lag vi snackar. Han säger att han har backat många bilar och han åkte fast. Hur kan det vara en fucking behandlingshem där han gör näsoperationer och grejer? Men bra, när du fastnar, när de tar dig, du har inte alla pengarna, alla bilarna med dig. Du torskar bara med en gång. Ja, men de tog fast dig fortfarande för stöld, grov stöld antar jag. Ja. Eller hur? Men bara med en bil. Ja, men det är fortfarande rån. Det klassas som rån. Och då du säger att du handlar på behandlingshem. Jag var ju 17. 17 och sen, bror. Det finns ungdomsanstalt. Det är behandlingshem. Vad är det? Tyst. Det är samma sak. Det finns ungdomsrabatt också. Rabattkod. Patron 15 va? Han har med sin notkort. Rabattkod. Nej, jag tror det där är BS alltså grabbar. Jag tror det är bullshit alltså. Kan vi höra lite från Rasul? Vad ligger valutan på tokens? Bro, ska du börja med ditt skit igen, bro? Kom med bättre frågor. Nämn fyra WoW alltså characters eller vad det är. Mage, Shaman, Death Knight och sen Rogue, exempelvis. Men Shaman, är han syrian eller? Syrian, bro. Alltså, jag tror på att han spelar WoW. Ja, bro. Jag tror han är riktigt grym på WoW. Jag tror han spelat det skit länge. Han spelar inte fortfarande. Men det är tråkigt, bro, att han har slutat spela. När slutade du spela? 2018 ungefär. Har det ändrats sen dess? Jag spelar mycket LoL och CS. Men, LoL och CS? Per månad, det här membership på WoW, vad låg den på? Det beror på, alltså jag köpte ett helt år. Okay. Egentligen det kostar $9.99 per månad. Men eftersom jag köpte ett helt år då man får gärna rabatt. Kör du WoW vanilla eller choklad? Choklad bror, det är mycket godare än vanilla. Vad inte skämtet? Vanilla spelet bror, jag är vaknad. Det är du som har spelat WoW bland. Du som kan allt om valutor bra med alla. Jag har spelat WoW bror, jag lallar bara. Jag vill bara testa ödet. Jag har kurats, jag vet inte alla guys. Alltså du gillar skämtet eller? Guys, är det rimligt ens den där siffran att man kan ta 16 lax från en skola utan... Åkte du fast? Ja bror. Vad gjorde man? Ringde hem till föräldrarna eller? Nej bror. Vad gjorde man? Behandlingshem! Se, jag började se behandlingshem. Vad gjorde du bror? Jag fick snacka med rektorn och okay. Sen antingen de polisanmäler eller jag får jobba, alltså de tar min lön. Din lön? Tills jag betalar tillbaka. Samhällstjänst eller vad heter det? Vänta, paus. Gick du i skolan som du baxade eller nej, jag jobbade i skolan som elevassistent. För en elev som hade extra behov i skolan. Extra behov som vad? Bror, han zizade mig helt. Ja, valla. Han gjorde zizt patron på oss, valla. Det där det är 100 IQ. Okej, så du jobbat som elevassistent. Vad heter din elev då? Jag kan inte, det är sekretess. Jag får inte utge mitt... Men du kan pipa, oroa dig inte. Där är fyrt. Han gör allt för att vinna. Nej, jag skojar bara. Vilken skola var det? Bredängsskolan. Bredäng? Är du från Bredäng? Jag är uppväxt i Bredäng. Inte uppväxt, men jag flyttade dit när jag var typ 8. Jag är inte född i Sverige. Du flyttade därför när du var 8? Nej, jag flyttade dit. Nej, jag flyttade dit när jag var 8. Okay. Bor du kvar där nu eller? Nej. Vad jobbar du med nu? Tjush, en fråga. En fråga tag, grabbar. Vad jobbar du med nu? Inget jag vill dela med mig. Elevassistent väl eller? Nej, han får inte jobba som det. Ja, han fick det. Han kanske är lärarassistent nu, han kanske har graderat sig. Skitsamma. Patron, vi vill höra lite från dig. Skål bror. Ingen sponsor, lägg ner Red Bullen bror. Det är Cristiano Fasone. Du får sitta borta. Mitt namn är Patron och det är jag som går loss. Han har gjort allt han säger till mig. Han är helt från maffia eller vad fan är han? Mm. Är ni relaterade på något sätt eller? Vi är kusiner. Okej. Har ni gjort något rån tillsammans? Hjälpte du han med guldrånet? Ja, kanske. Det var du som körde, det var därför de catchade, va? De catchade aldrig dem. Du åkte aldrig fast. Så vad gör på inspelningen, bro? De kom catchade dem! Nej. Patron, så du var inte involverad i deras rån? Det kan jag inte svara på det. Mm. Men alltså, jag säger helt ärligt. Det är manager, visst? Nej. Det är inte manager. Det är min kompanjon. Vart är manager då? Han är på semester. Vart? Det tänker jag inte säga. Marbella eller? Har du hört att alla går dit så behöver han också gå dit. Nej, jag frågar på om Marbella. Okay. Men har ni gjort någonting tillsammans? Ja, men det har vi. Ja, men det har vi! Vad har ni gjort då? Vi rånade en kiosk tillsammans. Vet du vad roligt va? Jag svär. Okej, vilken kiosk var det? Det tänker jag inte avslöja. Var det där? Var det i Sverige? Det var i Sverige. Var det den här musikvideon eller ni gjorde? Nej. Okay. Det var en sketch bro. Det var en sketch, okej. Okay. Skulle jag filma när jag rånade en kiosk eller nej? Ja, fast ni blev bärensade. Vad fick ni mer? Ska jag vara ärlig? Cigaretter. Hade de inte snus eller? Nej, vi snusade inte då. När var det här? 2016. Vänta, paus! Ja, men jag snusade, bro, rånade du för att till dig själv eller för att nej, sälja? Nej, alltså vi rånade cigaretter bro.
Ja, men varför rånade du inte snus? På grund av att vi snusade inte dem, bro. Alltså, vi rånade cigaretter till oss själva, bror. Inte för att sälja vidare? Nej. Varför skulle jag sälja? Nämn tre cigmärken. Han röker, bror. Han röker Marlboro Light. Tre stycken, tre. Bror. Winston, vad ska jag säga till det? LM, Kamel, Blå. LM, yani left midfielder, eller? Vänta, det finns ingen Kamel. Jo, det finns visst. Med tre pucklar. Kamel, alltså. Kamel, bror. Han blev iraker. Valla, han blev iraker, bror. Han blev iraker, bror. Kamel, valla. Nej, bror, halvish. Yani Kamel, fattar det. Jag har en fråga till er. Vilket företag älskar välgörenhet? Säg bror. Gullig bror. Nej, säg. Gissa. Upplys oss, jalla. Jag vet det, valla. Skänker bror. På gud du får den. Valla du får den. Valla du får den. Valla den var bra. Nej, på gud den var bra. Valla den var bra. Valla, gå bort från kameran bror. Bror, jag ska skänka hans hår den här. Valla, vilket hår bror? Ej, de gjorde den här i. Ja, valla på gud. En, två, kioskron. Vi spelar helt okej. Vem säger ni, boys, guys? Jag... Patron, grabbar, patron, ja. han inte... Svaret nej, han framför er. Vad bara han sa att han är? Vad jobbar han med? Skådespelare. Bror. Ja. Patron, det är en bra kille, grabbar. Han kommer kanske i framtiden skådespelare att han har rånat kiosk och sånt. Men vet du, om vi tar ut han, vem tror ni där? Grabbar, ska jag säga till en sak? Ja, berätta. Jag behöver ju tro på mig, alltså. Tror man, då tror man i kyrkan. Men jag ser sanningen. Jag vill höra det här med. Det är upp till er. Du behöver inte tro på mig, alltså. Tror man i kyrkan eller i musiken. Men jag berättar till dig att... Jag gillar att han tar upp så här. Han är kriminell. Ja. Det är bra. Nu han börjar bli arg, vi ska rösta ut han. Nej, absolut inte, jag lovar. Riktig spy, bror. Jag ska gå och käka, jag är också hungrig. Det är upp till er. Håll kvar han, håll kvar han. Ja, jag tycker också. Han är joker. Vem vill ta ut då? Om inte det är patron. Men Tony är jätteobekväm. Vi tar ut han. Tony? Nej, vänta. Nej, jag tror inte. Jag vill behålla Tony. Vill du behålla Tony? Ja, och sakta men säkert, patron, vi trycker på han lite. Umid, jag tycker. Ska vi trycka på mig, bror? Bro, om du vill spara Tony... Då jag vill trycka mig, man. Du vill trycka han, va? Visa, varför ritar du en kyckling? Jag vet inte, alla. Men om du ska spara Tony, du måste spara patron också, bror. De är grabbar. Men det är det. Det är en av dem som är. Jag tror ingen av dem är. Jo, en av dem. Jag sa på allt, jag tror inte någon av dem är. Boys, vet du vad? Jag ska gå på min magkänsla. Jag säger Rasul. X. Ja. Jag vill ha kvar Rasul. Jag ser Rasul majoritet här, va? Du är på Rasul, eller? Säkert? Hellre Omid. Varför? Omid är lite mer osäker än Rasul. Varför? Bro, det här med att ringa för att baxa WoW-grejer, alla vi har gjort det i skolan, bra. Det finns inte en enda gamer som inte har gjort det. Och det är just därför, Josef, det låter som en liten stöld. Ja, exakt, men det är kriminellt enligt Hassan. Ja, exakt, och då, det betyder han är. Ja, exakt, varför vill du ta ut honom om han är? Ja, det är sant, ja. Ni jobbar emot mig, grabbar. Nej, bre. Det är Omid, jag är på Omid, voilà. Om ni vill spara de två nere, då vi tar ut Omid. Emil, ska vi gå, jag och du? En helt en annan väg? Jag säger Omid, voilà. Sten, sax, påse, Emil. Jag är Rasul, du är Omid. Tät. Jalla. Sten, sax, påse. Omid, vi ber om ursäkt. Tack så mycket, Omid. Du får behålla paran på din t-shirt bara. Tony. Tony, vad sa du? Hade du åkt fast? Nej, jag hade inte åkt. Jag åkte inte fast. Jag klarar mig. Och du vill fortfarande inte berätta vart det var? Jo, i Grekland. Två gånger sa jag. Han sa det i Grekland, bror. Nej, innan han sa jag vill inte säga det. Nej, Grekland, två gånger. I Grekland. Men, hur lever du idag? Normalt liv. Alltså grabbar, varför jag tror att han bombar det är att han säger att de hade el-professor. Han var inte el-professor. Och han fick majoriteten av pengarna. Får jag fråga, hur rånar du? Hur tänker du? Alltså, du ska råna någonting. Hur gör du? Om jag, vi ser typ nu, det är vi tre, okej? Okay? Han inte. Han är hjärnan bakom det. Ja, han är hjärnan bakom det. Tror du han är med på rånet? Nej, men han har gjort allt. Han ska få störst andel. Nej. Jo, det är så bra. Va? Resten är springpojkar. Det är klart, bror. Vad är det, mannen? Vad är det för rånare? Jag som har kollat på filmer vet att det är sådär. Vi har kollat på filmer. Jag ska hjälpa er lite, okej? Okay? Jag svär, på riktigt. Om jag planerar någonting, men jag gör det inte själv. Men när du är kriminell, kanske du vill köpa min plan. Okej. Köpa? Det där är en annan femma. Exakt. Men vad vet du, kanske han inte gjort det. Okej, men vem får mest pengar? Regissören eller skådespelarna? Skådespelarna. Det är regissören. Skådespelaren, brorsan. Det är inte regissören som syns, det är jag. Skådespelaren får bättre. Nej, vad händer, bror? Du har gjort en film, bror. Vad händer, Bran? Bran, valla Bran. Du har gjort ett mästerverk. Det är direktorn som får mest pengar av skådespelaren, alltså. Rektorn? Direktorn, alltså de som har gjort... Regissören, exakt. Ja. Exakt. Inte regissör, regissören är han som fixar, vet du, filmen eller serien, han som redigerar. Vi kan inte dra en sån jämförelse, för det är absolut inte samma sak. Nej. Utan hjärnan, du kan inte ens göra en exakt. Ett rån. Men tänk dig, om han har köpt, vi tar ett exempel, så nu jag vill inte säga någonting, det är han som ska svara på det. Men jag tänker hjälpa er. Tänk om han har köpt
Sen han har delat sig till exempel om vi är tre. Okej, jag köper en plan. Vänta, lyssna på riktigt, lyssna. Tänkte att om jag har köpt den, sen delar jag med mina grabbar, så kommer vi göra ett rån. Varför kan du så mycket mer, du kan mer än han? Jag försöker hjälpa er, man. Jag försöker hjälpa er, bror. Ska vi förklara hur jag tror går till, va? Lyssna, jag tror att det är uppe ett år till planering bara. Så du måste ställa ut bilar, du måste ställa ut båtar, du måste hela den här biten. Och han som gör planerna, det är klart att han ska få med pengar. Men slutet av dagen, när vi rånar, vi inga bad längre. Förstår du vad jag menar? Det som har pengarna, han har pengarna. Sen ciao Bella. Jag skulle aldrig våga göra rånar. Så du gjorde en ciao Bella, säger du? Nej, det säger jag inte. Jag säger inte, jag gjorde inte en ciao Bella. Men det kan vara någon annan grupp som blir ciao Bella. Men du, ändå du fick majoriteten av pengarna? Ja. Jag styr. Jag är helt ute och cyklar. Du styr? Ja. Så du är direktören? Nej. Men du styr. Du är ledare igen. Exakt. Lagkapten. Utan gubbarna, plan, det kommer aldrig vara tråd. Jo, du kan hitta andra gubbar. Ja, men hur ska men jag vet redan vad som ska pågå. Alltså, jag vet redan planen. Grabbar, ärligt, jag tror inte Tony. Jag tror allt det där är en bluff. Han är kapabel. Nej, han är inte alls kapabel. Det är en bra kille, Bram. Kolla på, han är snäll, ja. Bro, kapabel, det är tre. Jag tror han kan köpa mycket om rån. Det spelar ingen roll vad han har för väska, Bram. Jag har också väskor hemma. Grabbar, alla, jag tror det är en bluff, alla. Jag vet inte varför jag tror det är Rasul. Rasul har inte ljugit. Rasul är en av dem. Ska vi rösta eller fortsätta? Jag säger vi röstar. Vem? Tony, han har inte gjort det, bror. Han har inte åkt till Grekland. Om du åkt någonstans, det är Norge, bror, utomlands. Han har inte åkt någonstans. Okej, vart till Grekland? Ser du? Men han kan säga land, men han kan inte säga det där. Ja, men om jag säger stället, då du vet att det är jag som gjort det. Jag har inte åkt fast än. Hur ska jag... Du tror inte, Jani, bror, om du hade gjort det på riktigt, tror inte polisen hade kommit och frågat oss. Du hade gripit oss. Vi hjälper ju en brottsling. Det roliga, han skulle cirka mer om brott än han. Ja, förstår du? Det är en ny begripa. Men ska vi rösta utan, för säkerhets skull? Okej, Tony. Tony. Måste jag? Kör. Kanske vill du överväga någonting? Ola boys, vi ställer några frågor. Jag svär på allt. Men du kan inte ställa så mycket utan för den dagen gjorde det Vov. Ja, men min magkänsla säger Rasul. Min känsla säger patron. Du tror patron? Ja. Men tror patron hade velat gå ut? Åkte du fast när du baxade Guds affären? Exakt, så yani, varför ska han komma? För vi ska inte blurra han. Yani, han kommer och säger polisen kommer grip mig, bror. Men de kan inte gripa. Exakt, jag håller med Josef där. Varför? De har bevis. Han har erkört det. Det finns på Youtube, bror. Det finns på Youtube. 40 000 prenumeranter, bror. Ja, men det finns det bevis på vart han har gjort det, när han har gjort det. Om jag säger någonting, jag har gjort ett brott. Även om de inte har bevis, de kommer ta in mig som misstänkt. Ja, men de måste ha bevis fortfarande. Nej, de kan sätta dit. Vad händer, bror? De måste ha bevis, mannen. Bror, vad händer? Nej, bror. Polisen, bror, de är... Då, här... Kanske våra hemländer av mig till Sverige, bror. Bevis. Men räknas inte det som bevis, att du erkänner själv. Oh. Det är en confession, bror. Alltså jag får säga vad jag vill, bror, så länge de inte har bevis. Jag kan säga också att jag kan flyga, men har du bevis att jag kan flyga? Det är det. Men vad tänker du, bror? Nej, jag köper inte det skitsnacket, alltså. Men bror, de tar in dig direkt, misstänkt mannen. Men jag tror aldrig man hade gjort det, bror. Alltså jag tror inte patron har gjort det. Jag tror det är Daruma att han har... Säg, jag har inte gjort ett rån. Jag tänker inte säga. Okej, så jag har gjort ett råd. Nej, tänk inte heller säga. Han kan inte säga det, bror. Han är för snäll för det. Ja, exakt. Nej, varför vill du? Du vill sätta dit honom på riktigt. Han är snäll, han har inte gjort något, mannen. Kolla, han sitter, bror. Grodan. Patron, ja, mannen. Okej, ta ut patron då, kör. Jag vill inte ta ut han heller. Eller jo, jag vill ta ut han, men då där hon, bror. Nej. Du baxade kött, va? Patron, så du säger till mig att... Man inte kan catcha dig från det här klippet. Än genom att en polis kollar på det här klippet. Jag vinkar till honom. Ha? Jag vinkar till honom. Nej, han ser inte, bror. Om han inte ser, när det släpps ut så kommer han se mig. Ska vi tuta? Nej, jag vill veta på riktigt. Kan inte polisen gripa han för det här? Nej. Nej, valla, jag vet inte vad vi... Jag kan ingenting, alltså. Omid, berätta, broder. Berätta hur allt var en lögn. Det bara jag heter Omid, annars allt var fake. Allt var fake? Då blir det rätt där. Du baxar köttet, va? Hemköp, bror. Hemköp, bror. Det enda som var sant var mitt namn. Okej, okej. Jag gillar ärliga. Nu, försöker jag gilla honom. Lyssna. Nu jag måste vara ärlig. Det enda som har stankats här, det är min hairline. Förstår du? Jag har ingen hairline. Du har ingen. Ni får hålla huvudtankaden, bror. Jalla. Du heter bara Josef, va? Jag heter patron. Vi säger... Jalla, patron. Berätta hur du gör oss. Vem trodde ni att det var kriminellen, då? Du och... vet du. Jag tror inte du är kriminell, va? Det är för en skådespelare. Så ni var jävligt dåliga på att gissa om jag var eller inte. Jag sa det här, bror, varsågod. Jag sa att han skådespelare. Det var inte kriminell. Okej, men det var bra. Men det är jag som vann.
Ja, det var han. Men då det var han? Nej, nej, nej. Då det var Rasul och Tom. Ja, Rasul, du var va? Du hade baxat. Alltså, den här Habbo, jag vet att många har gjort såna här fuskegrejer genom luren, Habbo och sånt. Så jag tog inspiration från det, men jag har inte gjort någonting innan. Jag är inte kriminell. Va? Oh, så det är han? Habbo! Och Tony? Ingen kommentar. Habbo, Zete, Drillo. Ingen kommentar, valla. Ja, men då vi har torskat. Kallas. Grattis då, tack för att ni kom. Valla, bro, vad händer det? Jag är tacksam för att jag fick komma hit, lära känna er alla. Jag uppskattar det verkligen och kärlek till Hassan och till er alla också. Bro, tack själv broder. Broder, ja. Bra att du spelat, alla. Mycket bra. Hey, what the fuck Hassan, mannen, du sa under halva ska vara kriminella brand. Bror, alla har sagt nej. Lyssna. Jag tror Rasul boys. Lyssna, kolla. Jag sa aldrig till er att det är två, eller en, eller tre, eller sex. Sitt, gå tillbaka och kolla. Så jag ska inte se ett antal. Jag ska inte se om det är en, två eller tre. Det jag sa är, jag vet inte hur många det kan vara. Okej. Okay. Okej. Okay? Alla var med på det. Det är ni som inte lyssnar. Mm. Vad jag har gjort nu, grabbar. Säkert ingen, är att... ja. Och allihop. Nej. Så valla. Ey bro, det räcker, ja. Är du fucking seriös? Alla de här videorna vi har kört, vi har bara haft fördomar, okej? Okay? Nu jag ville visa er hur era fucking fördomar men kan bro, fucka allt. Men bro, du hämtade oss för en anledning. Ja. Jag sa att jag trodde på riktigt. Du jobbet för att komma, bro. Vad är det här, mannen? Den här, ta den här. En av gubbarna har jag sett till att få blurrad för tittarna. Fattar du? Så tittarna kommer trycka nu. Det är han, det är han! Men det är inte han! Alla är paid actors! Mycket smart, mycket. Varför Hassan? Alla lurar oss. Varför? En läxa till er och till dem. Sur, det här alla kommer hata mig, alla. Det är varför ni inte ska få läxa eller läxbase. Det är därför vi inte ska ha fucking fördomar, bre. Japp, den här videon i arslet. Men jag hoppas ni har lärt er någonting. För och vi har lärt oss, alla, vi har lärt oss. Ena har såg ut som, ja, jag vill inte börja kasta flera fördomar, men... alla är paid actors, okej? Okay? Vi stöttar ingen kriminalitet. Nej, tyvärr, vi gör inte det. Så om ni sitter tyvärr, inne, fortsätt sitt inne. Hoppas ni gillade den här typen av videon. Josef Tony, Japan i Ashley. Ja, Japan i Ashley. Shout out till sitt bony thug, min fucking broder. Nej, nej, bort, sitt, blurra han. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och... Sätt på ringklockan. Beställ en memo. Snälla, hata inte mig i kommentarsfältet, snälla. Nej, valla, det var bra jobbat. Det var ändå bra, han lurade oss alla. Hur känns det att förlora? Det var inte förlust där. Varför inte? Jag kände inte det var förlust. Varför inte? Alla, jag var jätteförvirrad. Alla bara... Jag har bara blivit besviken, alla. Vi blir bara sämre och sämre, boys. Vad är det som händer, alla? Nej, faktiskt inte. Jo, vadå? Vi vann inte sist och sen nu ska vi torska igen. Vi var bättre sist. Fast nej, då hade det valt ut bra, kan jag säga. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera, sätt på ringklockan och skriva vilka ni trodde var kriminella. 5000 likes. Ja, vad fan, ja. Ska få 5000 k***er i din mun. Ja, 5000 likes, hitta svenska. Part 2.